Here's a piece of me that you want. Hej allihopa, välkomna till Peace of Mind i lite småhöstigt Göteborg. Vi fick så fantastiskt bra respons på de avsnitten vi gjorde på svenska om cannabis. Så vi har tänkt att vi ska göra några till där vi pratar lite mer allmänt. Dels om etik omkring det hela och dels om vad man ska kalla det för politiska förutsättningar, ekonomiska förutsättningar. Varför det är viktigt att prata om det här och varför det är viktigt att ta upp det här i offentlig debatt och inte skygga för ämnet. För att det påverkar väldigt många människor. Och det påverkar samhället inte bara för de här människorna som behöver medicinen, utan det påverkar även samhället i form av arbeten och ekonomiska omständigheter kring alltihopa. Jag ska försöka prata lite grann kort om etiken omkring cannabis. Varför det inte egentligen är hållbart i en förlängning med dagens nollvisionspolitik omkring narkotika och cannabis. Och varför det finns bättre förhållningssätt och bättre vägar till att lägga pengarna och få ett bättre samhällsresultat på. Vi börjar. Den första punkten handlar om att kriminaliseringen i grund och botten inte är evidensgrundad. Utan som det ser ut omkring kriminaliseringen av cannabis i Sverige så beror det här i grund och botten på att det finns ett kungligt förslag omkring det hela som gick tillbaka till slutet på 20-talet. Och sen dess har man liksom bara kört på. Det har erbjudit en hel del möjligheter att ge arbeten och faktiskt skapat en hel ekonomi runt omkring vården och det här liksom jagandet av knarkare eller vad man ska kalla det för. I slutändan så är det så här att det finns inte hållbara vetenskaplig grund för de påståenden som de som är, vad som man kallar det för, apologister eller de som ursäktar den fortsatta kriminaliseringen. Så vad som krävs just nu det är en generell informationsuppdatering och det är oerhört viktigt. Så kort och gott, kriminaliseringen är inte grundad i faktisk evidens. Två. Den andra punkten som jag tar upp till varför det inte är etiskt hållbart, det är just den här biten att man kan se idag i vetenskaplig forskning att både så kallade NSAID-preparat som till exempel Alvedon eller paracetamol och liknande, men även antiinflammatoriska ämnen som diklofenak som finns till exempel i Voltaren och så vidare, har skarp skadeverkan på interna organ och på lever, njurar etc. etc. Det har bevisligen inte medicinsk cannabis och därför så kan man grund konstatera att det här är en av orsakerna att det inte är etiskt hållbart med en fortsatt kriminalisering av cannabis. Nummer tre. Det är den här idén om att en individ eller en institution eller en förvaltning tar sig rätten över en annan individ och säger att din smärtupplevelse, ditt lidande är mindre värt än vad våran principiella grund är. Vad man gör här är att man trampar på den enskilda individens rätt till sin egen kropp och till sin egen upplevelse. Och det är i sig djupt etiskt förkastligt, för att det är i princip samma grundläggande tankegång och förhållningssätt och retorik som ligger bakom den så kallade nollvisionen som den spanska inkvisitionens jakt på häxor eller nazisternas jakt på judar. Ur ett etiskt perspektiv så borde den enskilda individen själv få bestämma vad det är den vill stoppa in i sin kropp, alltså vad det är du vill konsumera för att försöka få lindring eller bot för något form av lidande. Om det så är cancer, eller om det är ångest eller om det är fruktansvärd smärta i samband med nervskador och så vidare, så borde det rimligtvis vara patientens beslut, inte en myndighet och en person och andra människor som inte kan sätta sig in i den faktiska lidandet som den individen har. Fyra, igen, jag förstärker den sista punkten här, och det är just det här att patienten själv borde ur ett etiskt perspektiv vara den som vet bäst vad som faktiskt fungerar. För det är den personen som har den subjektiva upplevelsen. Och det är därför det här är en så viktig fråga. För att i Sverige så har vi hundratusentals människor som har handikapp eller kroniska smärtor eller kroniska ångestsyndrom och liknande. Och de här människorna, de behöver verkligen få någonting som kan ge dem möjligheten att faktiskt leva ett mer värdigt liv i mindre lidande. Och här är faktiskt cannabis som medicin
någonting som är ett faktiskt positivt och välfungerande alternativ till många av de så kallade mediciner som idag erbjuds. Det är någonting problematiskt, någonting djupt problematiskt som ligger i den här idén att särställa, att skuldbelägga och straffa människor för att de har någon form av lidande som i sin tur skapar ett behov att få någon form av medicin som lindrar. Det är något dystopiskt, det är någonting som känns lite grann som gamla DDRs Stasi där man försökte kontrollera människors hela liv i hur de tänkte, hur de såg på verkligheten och vad de kände. Jag får nog säga att det är något djupt beklämmande med den här tanken på att jaga människor som redan ligger ner. Att liksom sparka på någon som ligger, det känns inte bra. Tänk om man satte alla de här stora statliga resurserna och generellt om människor skulle lägga så mycket energi på till exempel astmatiker. Försöka bli av med de här otäcka liksom medicinknarkarna som ska ha sin liksom puff-puff-inhalator och ska hålla på att bleka och lite svettiga med andnöd och syrebrist. De håller på och så här lite de gör vad som helst för den här läskiga astmamedicinen där, bara för att få lite syre. Det är bäst att bara låsa in dem på någon bondgård och så kan de få lära sig att djupandas lite grann där och som rekorderar lite vanligt folk. Nej, det hör ju vem som helst att det här håller inte. Det blir liksom bara fel. Vi kan bättre. Sverige kan bättre. Vi är enastående på organisation och på information och på kunskapsspridande. Så låt oss hjälpas åt med det här. Låt oss få till en faktiskt bra debatt och låt oss lösa det här. För att det här är inget problem. Det här är snarast en ny omständighet. Så låt oss lösa den. Skriv små kommentarer och tryck på like och dela de här videorna så vi kan få till mycket prat så människor får tänka och diskutera. Ha det så gott. Alak Baba Sirishan Dirak. Tack. 'Cause you won't find it.